To start with today, I'm going to tell you a little bit about the metro to Barkarby first. Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Angelica är projektledare för tunnelarbetena vid Gullmarsplan. Nu är hon på väg ner till tunneln, för det har uppstått problem med berget. Bergkvaliteten där, det har varit lite som grillkol i princip. Det har varit jättelöst. Så det har inte gått att borra, utan det har bara runnit ut massa berg. Så vi ska ner och kika lite på hur det ser ut. Jag ska ju hålla koll så att entreprenören sköter sitt, men också hålla koll så att byggledningen gör sitt jobb. Hej, hej. Ja, det är bra. Och sen även hålla kontakten internt då. Så man är lite som ett spindel i nätet, fast man också bestämmer en del. Här kan man då se det här berget som har ramlat ut. Hur det liksom nästan är som grillkol, det är bara smulor. Det är typ som grus nästan. I Barkarby jobbar Filip och Camilla som byggledare Mät. De håller koll på att tunneln faktiskt sprängs där den ska sprängas ut. Och det gäller att varken spränga för mycket eller för lite. Det vi kollar här är ju att det inte är något så kallat intrång. Intrånget är om man har sprängt för lite, så att vi kan se här på den andra skärmen. Det röda, det är hur det blev efter sprängning. Den högsta punkten som vi har i DIF, den ligger på 38. Så det är... Tunnlarna sprängs ut från flera håll samtidigt. Och här mellan Akalla och Barkarbystaden är det bara en liten bit berg kvar innan tunnlarna möts. Ungefär här kommer genomslaget att ske. Det är ungefär en kilometer här emellan, så då har vi en väldigt lång sträcka som är sammanbunden då. Nu är det dags för Camilla och Filip att ge sig ut i verkligheten. Och de här markeringarna på tunnelväggarna, de visar var det finns mätpunkter. Mätpunkterna använder Filip och Camilla och deras kollegor för att kunna kontrollera att tunnlarna hamnar rätt. Här har vi också en. Tack. Malin är projektchef för tunnelbanan till Arenastaden. Och idag ska hon och hennes kollegor träffa massor av företag i byggbranschen som vill vara med och bygga ut tunnelbanan. Idag så är det ju leverantörsdag. Och det har vi en gång om året. Alltid lika spännande. Vi bjuder in alla potentiella entreprenörer. De får komma och lyssna på vad vi har för kommande entreprenader. Och de får också ställa frågor. Och vem lämnar jag till? Till dig. Bra, det håller ni ordning på. Mm. Det är hyfsad stor anspänning för oss som ska berätta om de här entreprenaderna. Vi ska göra det på scen här. Och på engelska. Vilket vi inte gör varje dag. Svettas man någon gång i livet så är det just nu när vi ska ha det här. Det är ju för att vi ska kunna visa vilken typ av entreprenader vi har framför oss. För att helt enkelt locka marknaden. Så att det är rätt personer som kommer hit. Logistiken och trånga tunnlar och så, det vet vi om. Det är ju som det är. Tillbaka till Gullmarsplan och Grillkålsberget. När berget är väldigt löst blir det mer jobb med att täta och säkra berget, och det tar längre tid att bygga. Men nere vid Gullmarsplan får Angelica positiva besked. Det som vi såg när vi var nere nu, det ser mycket, mycket bättre ut. Så vi hoppas att när vi nu går på salva under veckan här, så hoppas vi att det fortsätter se lika bra ut, så att vi slipper den där grillkålen. Inte behöver den mer. Så måste jag kunna ha på mig glasögon nu, för annars kommer jag inte kunna se korten. Jaha, den här ska jag ta. Thank you. My name is Malin Harders and I'm the project director. Malin berättar om vilka entreprenader som är på gång i de norra delarna av tunnelbaneutbyggnaden. Både i Barkarby och i hennes eget projekt Arenastaden. Arenastaden. Thank you. Klar med presentationen. Massor av olika personer som har kommit och frågat massa saker. Mycket folk och kul att de är så intresserade. Förutom att jag måste göra om nu 3 minuter här i början. Om min presentation. Ja, jag kan köra när som helst, eller?
Okej, okay. My name is Malin Harders and I am... I och med att vi spelar in alltihopa så att man ska kunna se det i efterhand så är det ju ljud och bild och alltihopa, men så missade de att spela in ljudet de första 3 minuterna. Så nu måste jag göra om helt enkelt. Det är ju, ja, sånt händer. To start with today I'm going to tell you a little bit about the metro to Barkarby first. Questions that you have. Ja, så. För att klippa och klistra. Filip och Camilla är nere i tunneln för en sista koll innan de 2 tunnlarna ska bli en senare i veckan. Allt verkar lugnt i tunneln. Men då... Jag håller på att lasta ut berg. Det som smäller. Okej, allt är i sin ordning. Bultat. Det är viktigt att hela tiden ha koll på säkerheten. Om berget är bultat får man gå vidare. Det betyder att berget är säkrat med långa bultar. Det är obultat här, så här ska vi inte gå. Satta bultar är gränsen här, precis. Ja, men bakom här bergväggen som vi lyser på där borta, som vi kallar stuff, är det cirka 5 meter till den andra tunneln som vi har kommit från andra hållet, från Barkarbystaden då. Där gör vi genomslag. De har ju borrat ett litet smalt hål igenom så att man kan titta med ögat igenom så att man ser att man hamnar rätt. Så att... Och visst hamnade de rätt. Några dagar senare blir bergväggen till stenblock och 2 tunnlar blir till en. I nästa avsnitt, vi får veta vad som händer i en depå. Kul att se liksom, allt man hållit på med så länge. Och hur det går till att planera för en helt ny tunnelbanelinje. Följ oss gärna i sociala medier. Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.